Jag vill fokusera framåt och det handlar om att vi behöver ta fram en politik i Liberalerna för konkurrenskraften, för jobben och företagande, för klimatet där vi har varit alldeles för dåliga. Klimatfrågan är existentiell och jag vill också utvärdera alla de reformer som har gjorts i skolan. Därför att det största misstaget Liberalerna nu skulle kunna göra vore att släppa skolfrågan. Den är avgörande för att barn med små medel också ska kunna våga drömma stora drömmar. Men det har ju samtidigt pekat ut som en fråga som inte riktigt lockat väljaren den utsträckningen man velat. Är det rätt kort att spela på? I grunden så handlar det om vad ser jag för huvudutmaningar i Sverige? Att skapa en skola där alla barn kan lyckas. Att se till att läraryrket blir attraktivt är nyckeln för individens frihet, men det är också nyckeln för mera välstånd i vårt land. Mm, och vad är det första som du skulle vilja se att man ändrar på? Jag tycker att första steget att man förstatligar skolan nu är bra. Men jag tycker också att vi ska ha respekt för att vi har genomfört väldigt mycket reformer på skolans område. Och nu är det tid för Liberalerna att sätta sig ner och fundera på vad har fungerat, vad kan fungera för bättre och ta fram en ny skolpolitik. Mm. Du sa nu under den här presskonferensen att du kommer inte gå ut och prata illa om dina forna allianskollegor, att det inte är rätt sätt att börja det här på. Gör Liberalerna det nu? Notera när sitter vi sin att det är ett väldigt högt tonläge mellan några före detta allianspartierna. Jag vet inte för vi kommer kunna hamna i ett läge där vi kommer kunna gå in i ett lika tajt allianssamarbete som vi hade tidigare. Men jag vill inte ha den dörren stängd och då får man vara rätt försiktig med vilken ton man talar i. Nej, precis, för när vi går till val om 4 år, vad har ni för relation till de gamla allianskollegorna då, tror du? Det får vi se. Jag tycker att nu ska vi se till att avtal hålls. Vi ska hålla generalavtalet och sen får vi utvärdera det i god tid för nästa val och gemensamt landa en ståndpunkt i regeringsfrågan. Precis, för du håller ju fast, eller du vill hålla fast vid överenskommelsen med regeringen. Men är det någonting du skulle vilja ändra där? Nej, jag tycker det ska vara ordning på politiska partier och avtal ska hållas. Sen är det klart att i en sån överenskommelse så är det inte alla delar som är Liberalernas politik, men ganska mycket. Värnskatten avskaffas, förstatligandet av skolan inleds och man återställer LSS som en enormt viktig frihetsreform för personer med funktionsnedsättning. Men samtidigt, det har ju varit så inom Liberalerna här att man har... Det går inte så bra för partiet. Samtidigt säger du att du är en kandidat som inte kommer komma med några utspel, inga stora grejer. Är det rätt medicin för att få upp partiet? Den som tror på snabba opinionsklipp eller försöker få snabba spektakulära opinionsframgångar slutar ofta både utan en sammanhållen politik och utan väljare. Det är inte vägen framåt.